värdegrundskursen i Gävle, ämneslärarprogrammet. Och där vi har två stycken, jag och Silvia Edling, två publikationer som då vi gjorde utifrån studenternas hemtentamina. Så det ligger ju ganska nära er då, kan man säga. Och jag delar skärm här. Lärarstudenters förståelse av skolans demokratiuppdrag heter den här. Det är ju nämligen så att man kan förstå det här demokratiuppdraget på lite olika sätt. Det är inte bara så att det är givet att det står i läroplanen. Så gör man som det står där. Utan som ni kommer att se här, så är det inte givet, utan studenterna tolkar det här på lite olika sätt vad det betyder. Och då kan ni få en liten karta som ni kan förhålla er till själva. Hur resonerar jag om det här demokratiuppdraget? Utifrån vad den här undersökningen visade då. Kan ni se bra? Jajamän. Det kan ni. Ja, vi ser ju kommande slides också till vänster. Men, jag kanske enklast ska göra helskärm då. Så ser ni ännu bättre. Yes. Ja, då kan man börja med att fråga, vad spelar det för roll vad man har för demokratiuppfattning? Och då är det ju så här att demokrati är ett omtvistat begrepp som det finns olika syn på ute i samhället, och som man ska visa också bland lärarstudenter vad det här går ut på. Och en sån här viktig sak eller dimension i det är att demokrati är någonting som de allra flesta i samhället, det moderna samhället, åberopar. De tycker att demokrati är någonting viktigt, det är någonting som vi ska ha. Och att demokrati finns med i läroplanen är ju naturligtvis en följd av det här. Det finns en övertygelse som väldigt många människor delar om att samhället bygger på demokrati och att skolans värden, eller ja, det bygger också på demokrati. Om man plockar isär det här ordet så betyder det är två ord då, demos och krati. Det betyder folkstyre, att det är folket som styr. Och det är ju inte säkert att, det är ju inte alltid så överallt. Det finns också de som har val, men de är väldigt hårt reglerade och det finns väldigt få chanser att komma in med andra synpunkter. Så vissa länder har demokrati och åberopar sig av det. Men några möjligheter att få till den här demokratin är inte särskilt god. Och då är det intressant att även i de här länderna så har det ju varit viktigt på något sätt att förankra att det kommer från folket, det kommer nerifrån upp. Så det här med demokrati handlar också om att skaffa sig legitimitet. Vi sitter här därför att vi förtjänar att sitta här. Men man kanske inte alltid då i alla länder har bemödat sig om att olika partier eller grupper ska få det utrymmet, eller ett lika stort utrymme, och att människor då ska kunna välja olika. Nu har jag någon som pratar. Ja. Är det någon som bara något till mig det? Den kommentaren? Ja. Men vi har svårt i det moderna samhället att acceptera det här, att det är några som bestämmer allting över oss. Men man kan också då ha olika sätt att förstå det här folkstyret. Och jag ska nämna några exempel på det. Om man är lite längre ut på högerkanten, eller vad ska jag säga, så brukar man ofta hänvisa till demokrati. Man säger att det finns för lite yttrandefrihet, kan man säga, att det finns åsiktsförtryck, man lyssnar inte på folket, och att vi har en åsiktsdiktatur. Och människor då som är på högerkanten tycker då att demokrati är viktigt, och man åberopar det.
Det finns en uppfattning också om att skulle bara folket och de erfarenheter som då präglar det svenska folket som har levt här länge och som har lärt sig hur det fungerar. Skulle de verkligen få ge uttryck för sina erfarenheter och sina värden så skulle vi ha partier som låg mycket längre till höger och som då kunde samla det svenska folkets erfarenheter och åsikter. Men den här möjligheten finns inte riktigt, så att folket får egentligen inte komma till uttryck, vilket är odemokratiskt. Utan istället så är det någon sorts politiker och byråkrater som tvingar på människor vissa åsikter och tystar andra. Och eftersom de gör det så har vi så många liberala partier och vänsterpartier. Men folket har egentligen inte fått möjlighet att ta ställning ordentligt. Det är censur och grejer i SVT, de här stora tidningarna och så. Men det svenska folkets genuint svenska erfarenheter av, och inte minst då om invandring, som ligger där och bubblar, det får inte riktigt bubbla ut. Så att folk får inte helt, dels inte säga vad som helst, men de som, där det bubblar, de har blivit indoktrinerade att nu ska man bita ihop och så. Så att det här är inte något riktigt folkstyre som vi har underifrån, menar man då ute på högerkanten. Det är ett sätt att förstå folkstyre då. Sen har vi vänstern som menar att vi kan inte ha någon, och då är vi lite längre ut på vänsterkanten, vi kan inte ha någon riktig demokrati för att vi har fria företag som inte har någon insyn. Vi får inte vara med och bestämma. Vanligt folk får inte bestämma över IKEA eller... Alltså vi har inte... Folket får inte bestämma över de här som har väldigt mycket stor ekonomisk makt. Och löntagarna får inte bestämma särskilt mycket heller. Så på det viset så är demokratin hotad och att kämpa för demokrati är att ge människor inflytande över företagen. De ska inte få bestämma och bara tjäna pengar som de vill. Utan det här är någonting som inte är demokratiskt. Det är ändå vi som jobbar i de här företagen. Och ekonomisk utjämning handlar också om demokrati därför att man ska få del av det som man har arbetat för. Annars är det ju inte demokratiskt, då är man ju inte med, utan det blir bara de här som äger de här företagen och tjäna på dem. De som får bestämma. Så det här är odemokratiskt och här får folket inte komma till uttryck. Ja, här har vi två varianter av demokrati. Det finns, man kan fortsätta nämna ännu fler, men jag nämner några här då. Det finns också demokrati som visar sig i att man förordar marknadstänkande. Man säger att det är liberalt att få ha flera olika skolformer att välja på. Flera olika typer av apotek från olika företag och de konkurrerar med varann. Och de gamla finns på olika former av äldrevård. Och här ska det råda fri konkurrens. Om det inte gör det så då kommer ju farbror staten eller farbror kommunen att tala om att så här ska du leva ditt liv. Och det är inte demokratiskt för att det är först när vi har en fri marknad som där man kan få välja mellan de här olika alternativen, till exempel välja skola eller friskola. Det är ett sätt att förstå demokrati också. Man kan väl säga att demokratin, eller fråga sig åtminstone om demokratin är ett heligt värde. Demokrati handlar om legitimitet, om det här folket är så viktigt. Och det kan man inte förbise. Och det skulle vara ganska svårt, den som gick ut och ifrågasatte demokratin. Och det kanske man kan göra i vissa så här grupper på nätet. Man säger att demokrati är överdrivet, för vi vet ju ändå vad människan behöver. Ja. Det finns faktiskt de som menar att man ska införa diktatur. Kanske under några år för att komma till rätta med miljöproblemen. För först när vi har stängt demokratin så kan vi
göra som forskarna vill. Så att det har förekommit Torbjörn Tännsjö som han prövade det argumentet i debatten, att vi kanske ska ha en världsregering som bestämmer uppifrån och inte ha någon demokrati på tag. Därför att vi ser ju hur det går nu. Vi kan ju inte ändra på det här med vi förstör planeten och då kan vi inte bo där, då dör vi. Så att vi skulle ha en diktatur, en sån här miljödiktatur några år. Det är ett exempel på att man faktiskt kan ifrågasätta demokratin, åtminstone temporärt då för att rädda jorden. Men det här är ju på något vis undantag, det här är ju inte den liksom breda synen då. Och som nämns då, så om ni går in och tittar i läroplanen, så är demokrati ett väldigt viktigt värde då. Och det här innebär ju att lärarstudenter och lärare kan inte säga att ja, men jag tror inte på demokrati. De måste göra det här till sitt. Men de kan inte välja bort det. De kan inte säga jag tror inte på demokrati. Därför att vi har då gemensamt bestämt, demokratiskt om man så vill, att det här ska stå i läroplanen endast tills det kommer politiska partier att ta bort det här. Men så länge det står så är ju lärarna skyldiga då att genomföra den här utbildningen i skolan som då har formulerats i styrdokument, i skollag och läroplan och kursplaner och så. Och då är det en intressant fråga när vi står inför det här faktumet. Vad lägger studenterna för innebörd i demokrati? Och för att utbilda framförallt då elever till att delta i samhället. Här kan man ju tänka sig lite olika då. Man kan säga att här lägger man grunden för någonting som ska komma sen. Utbildningen är grunden för demokrati. Har man fått, för att man ska kunna utöva demokrati måste man först ha gått till skolan i många år och lära sig vad det är. Annars kommer man kanske att strunta i att rösta. Man kanske inte kommer ta någon hänsyn till demokratiska processer. Taget. Så man måste gå i skolan för att kunna lära sig demokrati. Och det måste finnas liksom gemensamma spelregler för det här, för att vi ska kunna samverka i demokrati också. Att det finns demokratiska ordningar. Man kan inte bara plötsligt starta en egen riksdag eller en egen domstol eller så. Och skolan då hjälper till då att vi grundlägger den här dels kunskapen om, men också attityden till de här demokratiska ordningarna då, att man röstar och vad man kan bestämma om och vad man inte kan bestämma om. Det finns ju lagar som reglerar det här. Sen kan man ju tänka sig också demokrati i skolan som elevråd, eller att elever får ha inflytande över det som sker i skolan. Och då är det inte så att skolan lägger grunden för demokrati utanför skolan, utan då tänker man att skolan i sig är en plats där man utövar demokrati. Och en vanlig uppfattning är ju då att de här, även om det är liksom olika fokus på dem, så om man har till exempel elevråd eller så här, den typen av demokratiska ordningar i skolan, så är det också utbildande för det som kommer sen när man inte är i skolan någon mer. Ja, vad lägger lärarstudenter, och då är det den här kursen faktiskt som vi har undersökt, för betydelse i att utbilda och förbereda för att kunna delta i ett demokratiskt samhälle. Och det är de här två studierna som föreläsningen bygger på. Den första, Student Teachers Task Perceptions of Democracy in the Future Profession, A Critical Discourse Analysis of Students' Course Text. Den är publicerad i Australian Journal of Teacher Education. Det är långt till Australien. Men de ville ha den och tycker att vi pratade om viktiga saker. Och det andra är från en bok utgivet på förlaget Routledge. Och där fokuserar vi på en liten del av det här materialet som vi samlade in då. Och den handlar om yttrandefrihet. För det fanns, som ni kommer att få se, studenter som tycker att det viktigaste bland det viktigaste som man gör i demokrati i skolan, det är att man ska få säga vad man vill. Så läraren ska se till att det är öppet.
Man ska få säga det man vill och inte bara vara politiskt korrekt. Och sen går vi in och diskuterar det här lite grann mot en undersökning om hur lärare resonerar. En ganska stor sampel av det 1500 lärare. Men vi kommer dit. Vi i den här artikeln, första artikeln, vi laborerar med två stycken typer av demokrati. Och då är det inte de här politiska som jag pratade om förut, att vänster och höger eller kanske mer marknadsinriktat. Utan det är sådana som kan inbegripa både vänster och höger om man vill. Demokrati som bred och smal. Och den smala demokratin, det är ju helt enkelt den så att säga, mest grundläggande. Man vill då den tunna demokratin kan man säga också. Då. Det är sånt här som, vad säger lagarna? Vi går till val, vi känner till våra rättigheter, vi vet vad som står i läroplanen i skolan om demokrati och det demokratiska uppdraget, om man skulle koka över det till skolan. Det är ganska mycket det som står skrivet. Och det behövs en ordning skulle man kunna hävda då. Alltså den här tunna demokratin, den är nödvändig för att man ska kunna backa tillbaka och se att procedurerna har gått rätt till och att det faktiskt här sker på något juridiskt korrekt sätt. Om man vill kan man säga att man går och röstar var fjärde år. Så använder man sin röst och det är ganska mycket så systemet talar om vad man kan göra och vad man inte kan göra och systemet är demokratiskt. Och då lär man sig hur det demokratiska systemet och de demokratiska lagarna fungerar. Det här är, kan man då kalla för den tunna varianten. Men sen kan man gå vidare och säga att om demokrati ska fungera i samhället så behöver man ta ett steg till då. Och då kan man ju säga att kommunikationsprocesser behöver fungera. Alla behöver kunna nås av de här känna till principerna. Och dessutom så människor behöver kunskap. Hur vet man att de har det? Det kan bli krockar mellan olika principer också. Rätten att få utöva sin religion kan ju krocka med djurens rättigheter. Och djurskydd och så. Och det här kan man inte bara läsa sig till. Här handlar det om att kunna överväga och diskutera. Man kan inte falla tillbaka på någonting som är skrivet. Man kan inte falla tillbaka på en färdig form. Den här breda demokratin är ganska praktiskt orienterad. Och ett exempel är då, vad får man säga i ett klassrum? Om det är ett klassrum med väldigt många olika elever så kan man säga att ja, vi har yttrandefrihet. Men samtidigt så finns det vissa saker som kan uppfattas kränkande för vissa elever. Och hur långt ska de som blir kränkta få hävda att ni får inte prata om det här? Och hur långt ska man få säga vad som helst om, utan att människor blir kränkta? Det här kan ju den tunna demokratin inte svara på. Alltså, utan här, det här måste man överväga och det här är alltså mer komplext. Så det är en komplex praktik. En komplex praktik som handlar om förutsättningarna och tillämpningarna av demokrati. Och vi menar ju då att det här är inte två stycken, att antingen det ena eller det andra. Utan vi menar att man kan komma längre i sin förståelse av demokrati, menar vi. Genom att inkludera den här breda demokratin också. Ja, som ni känner, det här materialet är väl ganska bekant för er. Det var en hemtentamen som 59 studenter skrev på ämneslärarprogrammet. Och allra sist i den här hemtentamen så var det en personlig reflektionsfråga som kom sist. Och den löd så att hur hänger dina tankar om demokrati ihop dina? Med den demokratisyn som lärare ska fostra till och ge uttryck för idag. Alltså kopplingen mellan vad du tror är viktigt och vad lärare behöver kunna i sitt arbete. Och då frågar vi faktiskt efter, vad är din tolkning av skolans demokratiuppdrag när du ska
undervisa när du ska ha elever. Vad är det då som är viktigt? Så att vi förutsätter att man faktiskt utgår från att det här är en del av ens uppdrag, men vi förutsätter inte hur den är det. Vi analyserade alla svar och det gjorde att vi fick fler, eftersom en student kunde ha skrivit flera saker, så fick vi fler svar än vad vi fick, än vad det fanns studenter. Så det blev 106 svar. Nej, det blev ännu mer. 106 plus 28 svar. Därför att en student kunde skriva flera saker. Så 106 svar placerade vi då i kategorin tunn demokrati eller smal demokrati. Och 28 placerades i kategorin bred demokrati. Och vi kommer ge exempel på det här. Tidigare forskning av Singier, hans kollegor, och Singier själv och Dore Ross och Jäger. Den har ju några år på nacken som ni ser här. Det är framförallt Dore Ross och Jäger. De kunde se samma mönster, att lärarstudenter, de hade en, hur ska jag säga, preferens, men de flesta svar, där fanns en tyngdpunkt på att demokratiuppdraget är någonting som man kan förstå som givet i en mening. Då. Det handlar om rättigheter, det handlar om vad läroplanen har sagt. Ja. Nu ska jag ge lite exempel på det här, men jag tar sådana som är översatt från svenska till engelska, och det är för att jag tar det från vår artikel som vi publicerade här då. Och här kommer exempel på sådana här tunna eller smala. Och den första är temat då, som fick 30 svar. Den kan man då beskriva så att understanding of democracy corresponds to what is stated in the policy documents. Och då svarar man till exempel så här då, att my thoughts about the democratic approach often agree with what we are expected to convey to the students. Vad vi förväntas att ge, förmedla till våra elever. Vad vi förväntas av dem. Det är det här som är min demokratiuppfattning. Alltså jag utgår från värdegrunden. Jag utgår från det. Det är det här som är mitt. Man liksom, ja. The school's democratic mission will never be abolished in Sweden. The day that happened, we will probably be under some kind of oppression. Demokratiuppdraget och mitt uppdrag är samma. Och det här kan man då karakterisera som en, om man vill, en inte dålig, men den här sin-version. Och sin betyder ju då, hoppas jag att jag klargjorde för er, inte att det här var väl allt lite tunt, utan det betyder det här, att den är mer minimal helt enkelt. Sen har vi en annan som fick 44 svar. Teaching for democracy is about rights, alltså including the right of free speech, rätten till demokrati. Och exempel här då, the politically correct culture is often good, but it cannot be allowed to overstep the freedom of expression that people enjoy. Här är det liksom, jag har rätt till det här, jag har rätt till att säga det här. Yttrandefrihet eller religionsfrihet och så. Och den här rättigheten ser man inte kopplat till andra rättigheter, utan man säger att det är de här rättigheterna var för sig. De kan man räkna upp, alltså nu som på ett uppräknande sätt. Punkt, punkt, punkt. Och för det första, för det andra och för det tredje så är det demokrati. My thoughts about the concept of democracy are that all people should be treated equally, but also that everyone in a democracy should have the right to think and act freely. Det här är också någonting som finns i läroplanen. Och ja, när man ska redogöra för det här så ser man, det står i läroplanen att man ska få uttrycka sig fritt och att man ska få den här uppfattningen. Och det var den vanligaste bland de här 44. Att man lutar sig mot en sån princip då.
Det är det man skriver. In order to be democratic in education, we need to follow a certain method. Det var 32 års svar. Och här är demokrati detsamma som att om man följer en undervisningsmetod så kan man få till det här. Det skulle ju också kunna vara att vi har elevråd till exempel. Så när vi tillämpar den här metoden, då blir det mer demokratiskt. Och här har du då, through discussions in the classroom, we can foster students into becoming responsible citizens. Och då är det discussions som är liksom den här metoden, den demokratiska metoden. Och då kan vi få till demokrati. Så att om man frågar, vad är demokrati för dig i skolan? Ja, det är att ha diskussioner, öppna diskussioner. Det är det som är demokrati. Och så finns det en annan sån här jämlikhetsprincip. Teachers should treat all students equally, regardless of religion, gender, sexual orientation or skin color. When a teacher treats all students in equally fairly, he or she automatically teaches the pupils what democracy is. Alltså när man tillämpar en princip och håller sig till den, då tillämpar man demokrati. This gives the students a chance to influence. Is something that I practice today, and it is a way for the student to feel that they can contribute to a different, att de kan göra skillnad. Här har ni då ett lite bredare sätt att argumentera för demokrati då. Och jag har försökt markera här med röd text, och då säger det finns det 6 svar som representerar att the policy document are in themselves not sufficient to stimulate equality. Och då svarar den här studenten att I don't think it's enough for educators to simply touch on the democratic processes in the hope of fostering citizens, att fostra eller utbilda medborgare. But it requires more dissemination, spridning of knowledge, and at the same time, a questioning perspective, a constant why that echoes in the student's mind every time they learn something new. I think that educators should take it even further, consciously raise awareness about structures and explain that everyone's equal value is an objective, something we strive towards. We need to discuss visions of masculinity, femininity, look at historically and problematize the delusion that we are an egalitarian country. Och det där är också intressant. Man kan inte utgå från att vi är ett jämlikt land bara för att det står så i vissa dokument, utan vi måste diskutera, men vad betyder det här? Ja, man kan komma hit och kanske ha en tillhöra en etnisk minoritet, då är man skyddad av det. Men är man det i alla möjliga sammanhang? Nej, det kanske man inte är. Och på det här viset kan man då problematisera den här principen om alltså minoriteters rättigheter, skulle man kunna göra då. Man skulle också kunna problematisera att vad händer om minoriteterna har de här rättigheterna, vad händer med majoriteten? Då kanske de måste stå tillbaka. Men då är det också en sån här broad, alltså en sån problematisering där man ställer en princip mot den mycket mer komplexa praktiken som finns i samhället. Och det är det den här lärarstudenten vill då när hon svarar på det här. Så att hon går inte tillbaka till liksom grundläggande principer, utan hon försöker se liksom, vad betyder de här principerna när de praktiseras. Och den förståelsen, vad betyder de här principerna när de praktiseras av olika aktörer så i samhället? Det är det som är liksom demokratiuppdraget. Det här var ganska, som sagt, ovanligt sätt att svara också i de tidigare undersökningarna som han har gjort i. En av de här studierna var från 3 olika nationer, bland annat Australien, och så var det, jag kommer inte exakt ihåg de andra, men internationell forskning pekar ju också på att det här inte är ett så vanligt sätt för lärarstudenter att formulera det. Comparison between and explanations of concepts and reasoning var 18 svar. Och ett exempel på det här med att jämföra och utreda, är en lärarstudent som säger, I also have a certain aversion to treating everyone equally. It depends on how equal is defined.
if I behave in the same way to everybody and explain a mathematical concept to everyone identically, not everyone would understand. Och det är en mattelärare som säger att om alla ska då ha rätt att försöka ta till sig matematik, då kan jag ju inte det här vad som är lika. Det måste ju ta hänsyn till att vi är olika och då kan det inte bli lika. Så att hon går in och problematiserar det här begreppet lika, lika för alla. Och går långt utöver det som står då i läroplanen. I och med att hon eller han gör det. Vikten av att stimulera kritiskt tänkande. The importance of stimulating critical thinking. Och det var fyra svar. Och det här var det sista då. In view of the present political situation with strong right-wing winds, I think that teachers need to be clear in how we communicate what xenophobia means, vad det betyder. We ought to ask students to critically examine, undersöka, the messengers put forward by various parties. It's important that students are able to examine whether party members put forward sustainable arguments or not. Så att det här är liksom, alla partier säger att de är för det här, men vi behöver undersöka vad de här orden står för och vilka konsekvenser de kommer att få. Och det här är också då ett sätt att röra sig bort ifrån att någonting står skrivet, någonting som står formulerat som är grundläggande. Och här ska man kunna tänka sig att vissa, alla politiker säger det här, men att träna elever för demokrati är att de får liksom redskap att undersöka. Men vad menar de när de säger det här och vilka konsekvenser får det? Skulle man ha mer tunn demokrati skulle man säga att det här är ändå grunden för som alla instämmer i samhället. Det här står i lagen och alla instämmer i lagen. Så då ska vi lära oss den lagen. Det spelar ingen roll. Det är det som är det viktiga. Det är det som är själva grunden. Men här är det då att gå utanför det skrivna. Utanför liksom ramen. Vi kopplar våra resultat till olika syn på lärarprofession eller professionell kompetens. Och det finns två stycken såna här då. Man kan säga då att ett sätt att förstå lärarens yrkesroll generellt, allmänt, det är att läraren läser en sak och sen gör läraren vad den har läst. Alltså läraren läser läroplanen och sen förstår läraren det här och sen gör läraren läroplanen. Och så utvärderar man blev det eller blev det inte. Och då skulle demokratiuppdraget bli så att man undervisar om demokratiska principer, de som står, eller man åberopar dem för eleverna. Men det finns också en annan lärarroll som betonar det mer komplexa, och det handlar om att göra överväga och göra omdömen. Till exempel då att i min klass så har jag olika elever och de gör att det inte är så enkelt det där som står i läroplanen. Jag kanske har elever som tycker att Gud och heliga skrifter är också viktiga att ta med oberoende av hur människor röstar, och så har vi religionsfrihet. Hur ska jag bemöta de här eleverna? Ja, det står ju inte i läroplanen. Här måste jag göra ett omdöme. Och när jag gör det, vad kommer de andra eleverna att säga om jag inte säger ifrån till den här eleven? Eller om jag säger ifrån till den här eleven kanske jag kommer att tappa dem. Så att här har vi liksom hela klassdynamiken. Och då skulle man kunna säga att om lärares professionella kompetens handlar om att hela tiden tolka och hantera en praktik, klassrumspraktik eller skolklasspraktik, som är ganska mer komplicerad än att göra som det står i läroplanen. Ja, då skulle man kunna säga att den lärarrollen är mer kopplad, tydligare kopplad till bred demokrati. Medan den här första lärarrollen som handlar om att tillämpa läroplanen, lite grann som om man gör pannkakor. Man har så här mycket mjöl och man har så här många ägg och så har man mjölk, så har man lite salt. Och sen blir det pannkakor. Den typen av lärarroll, den
Förlåt att jag sa pannkaka, för det kan ju ha lite olyckliga associationer med. Alltså, det var inte det som var tanken. Jag kunde ha sagt våfflor istället då. Eller något. Ja, men den typen av lärarroll där man liksom tillämpar rakt av, den rimmar på ett då bättre med den här tunna demokratin. Men om läraren vill gå längre än så, då kommer lärarrollen också förändras. Och där kommer det att handla om att överväga och göra omdömen i, som går utöver vad styrdokumenten har sagt, eller går utöver vad en demokratisk princip säger. Eller går utöver vad en demokratisk övning, till exempel klassrumsdiskussioner, hur det blir dem. Jag som har forskat om diskussioner i klassrum, det finns med i den här, den litteraturen finns med i den här kursen också. Man kan ju säga att när man för diskussioner, har det som en metod i skolan, så stöter man också på flera dilemman som man behöver hantera. Så man kan inte bara säga att demokrati får vi när vi för diskussioner om de här sakerna i klassrummet. Därför att de här diskussionerna, det kommer att finnas vissa saker som är svåra att ta upp. Och det där kan många lärare berätta om. Om ni vill höra mer om det, så finns det på P1 ett program som heter Människor och tro. Om ni breddar tillbaka några veckor så kan ni höra vilka dilemman som lärare kan hamna i. Och de kan man inte lösa genom att bli bättre på att göra som det står någonstans. Utan de måste helt enkelt hanteras med kunskap om elever, med kunskap om samhället. Man måste gå längre än så. Det blir för komplicerat att göra. Bara. Och på det viset kan man ju säga då att, menar jag och Silvia, att man, det handlar inte om att den här tunna eller smala demokratin är fel. Man skulle kunna säga att den är grundläggande. Tar man bort den så fungerar det inte. Men i många situationer så är den inte tillräcklig. Okej, nu ska vi se vad klockan är. Jag har pratat i ungefär 37 minuter. Och då undrar jag så här långt. Är det några kommentarer som ni har till mig? Någonting som ni vill kommentera eller fråga eller tycka till om? Mm. Tycker ni att ni förstod vad vi ville säga med den här studien? Ja, på en höft. På en höft? Jajamän. Blev det väldigt komprimerat och kortfattat eller? Nej, jag tycker inte det i alla fall. Jag vet inte vad ni andra tycker. Nej. Ja, men hoppas att ni kunde hänga med bra. Ja, vi har skrivit en artikel också om det här med yttrandefrihet. Och då var det ju flera elever som skrev att yttrandefrihet var väldigt viktigt. Alltså när man frågar, vad betyder ditt uppdrag som lärare när du ska jobba för demokrati? Då var det många lärarstudenter som sa, ja men det är att man ska få säga vad man tycker. För det finns liksom politisk korrekthet som gör att man inte törs det. Och det är inget bra att man inte får vädra och att man inte får säga vad man tycker. Och då är det liksom en demokratisk princip som man skrev i hemtentamen här, att man skulle kunna få ta upp det man ville. Och skolan ska vara en sån plats där man kan få göra det. Och inte bara hålla sig till vad som är politiskt korrekt. Och då kommer man in på den här frågan vad yttrandefrihet är. För det här är ju en sorts yttrandefrihet i klassrummet. Eller en sorts yttrandefrihet i skolan då. Och här har ju vissa då poängterat, så här som forskar om det här med yttrandefrihet, att yttrandefriheten den är ju inte en rättighet som finns i sig bara, utan det finns andra rättigheter. Och om man säger saker som är väldigt kränkande för andra och skadar andra på ett sätt som sårar andra, då använder man inte yttrandefriheten på ett juridiskt riktigt sätt, men inte heller moraliskt. För att bara för att man har friheten att göra det,
så betyder ju inte det att det är rätt att säga vad som helst i vilken situation som helst. Och det här kan man ju också vrida på ett varv till och säga att jaha, men om det nu är så, då finns det massor med frågor som inte vi kan diskutera i ett klassrum. Därför då kommer någon elev av 25 tycka att det här är inte okej. Så att ska man hålla sig till den här liksom kränkhetsnormen då, eller vi säger att diskrimineringsgrunderna, jag vet inte om ni har hunnit prata om diskrimineringsgrunderna, men vi säger att diskrimineringsgrunderna, sätter ramarna för vad man får ta upp. Jaha, men då skulle man kunna säga om de sätter ramarna för vad man får ta upp. Då är det en massa saker som vi inte kan prata om, och det är inte särskilt demokratiskt. Och det här leder oss nästan direkt till den här breda demokratin, kan man säga då. Och ja, så ni ser, man kan ju tolka det här som vad lärarstudenterna sa. Man kan gå vidare och säga vad betyder det här om vi tar det rakt av. Och nu är inte de här och kan diskutera det här, för de gick den här utbildningen för 6 år sedan, eller vad det var, den här kursen. Renodlad yttrandefrihet skulle man kunna förstå i termer av smal eller tunn demokrati, som vi har sagt då, där andra principer inte vägs in, utan det är liksom det här värdet i sig. Ja. I högskoleförordningen som styr lärarutbildningen skulle man kunna säga då att det här yttrandefrihet skulle kunna sättas in i en större ram. Om man ska börja se på hur en lärare ska hantera det här i en skolklass med många olika elever. Vi gjorde så här med en ganska enkelt grepp. Hur resonerar verksamma lärare i praktiken? Och det finns en studie från årskurs 8 med 1571 lärare som deltog. Och det kan vara intressant att titta då vad de säger, svara på en enkätfråga. Och den lyder så här: under en lektion för en av eleverna fram åsikter som är negativa mot en minoritetsgrupp, hur agerar du? Lektionen har ingen anknytning till minoritetsfrågor. Det kan ju vara praktiskt intressant för lärarna att veta. Kryssa bara i ett av alternativen. Och hur resonerade lärarna här, tror ni? Ja. 1222 svar: jag avbryter ordinarie lektion för att diskutera åsikterna med eleverna. Och här var det fritextsvar också som jag ska nämna lite grann. 178 svar av totalen: jag försöker förhindra en diskussion och fortsätter med ordinarie lektion. Ja, de avbröt inte lektionen, svarade de här lärarna. Och 6 lärare, och här är ju då ett svar per lärare i den här, till skillnad från våran studie. Det här var ju en enkät som man kryssade i. Jag låter diskussionen fortlöpa utan att agera själv. Det får rulla på. Och så var det annat lämning, och det var de som tyckte att det var inte så enkelt att svara på det här. Och där blev det 100 stycken så här fritextsvar och kommentarer. Sammanlagt så gick vi in och tittade på de 366 fritextsvaren också, där man fick skriva själv. Och då var det 181 av 366. Där var det då att läraren på olika sätt talade om för eleven att det här var ett, så här ska man inte säga. Och ett exempel på det är när lärarna skriver i fritextsvaren: ta tag i problemet när det kommer upp. Prata med enskilda eleven. Och det här stämmer inte med skolans värdegrund, eller engagera kollegor. Sen fanns det en lite mjukare variant. Det ser ni, den var lite färre då. 50 av 366 fritextsvar. Här är då att läraren låter eleven utveckla sina idéer och bemöter elevens ståndpunkt. Och det här gör då att kategorin är problematiserande snarare än att man säger att nu, det här kan man inte säga, så här får man inte säga. Utan, men hur menar du då? Men kan du mena så här också då? Så?
Alltså att man ifrågasätter, men man gör det inte genom att säga att du har fel, utan man gör det på ett mer liksom problematiserande sätt än ett hävdande sätt. Och sen fanns det då som man vill veta, hur menar du? Jag ber dem förklara hur de tänker. Och hur menar du då? 28. Och sen situationsberoende, och det var till exempel att beror på vad vi håller på med. Om det känns akut så tas det upp direkt, annars tar vi upp det senare. Ibland hamnar man på alternativ 2, det var de här fria då. Det beror på. Så. Ja, då kan ni se här att det var inte så högt till tak när någon säger de här sakerna. Alltså om vi ska jämföra vad eleverna säger i enkäten med vad lärarstudenterna säger i hemtentan, då skulle man kunna säga så här, ja, men lärarstudenterna tänker sig att här sitter vi och för en diskussion i ordnade former, och då måste man få säga de här olika sakerna. Medan i enkäten så var det att kanske så var det att det här poppade upp och det hade inte en koppling till just det här ämnet. Men vad man kan se är att det är ganska starkt i de här svaren då, att man säger inte så här. Man kan inte säga de här sakerna om en minoritetsgrupp. Så att det finns liksom en stark beredskap för att skydda minoriteter av de här lärarna. Och det här skulle man kunna säga att med hjälp av den här undersökningen så skulle man kunna problematisera också den här ståndpunkten att skolan ska inte vara politiskt korrekt, utan demokrati i skolan, där ska man få säga vad man vill. Den här enkätundersökningen, större enkätundersökningen, visar att det är nog väldigt många lärare som inte tänker att man får säga vad man vill. Ja, och då kanske lärarstudenterna som har skrivit det här skulle sagt, men jag håller med, det är mer komplicerat än så. Men vi har ju inte tittat på, suttit och diskuterat det här med de här lärarstudenterna, utan vi har ju analyserat svaren som de blev i sin ursprungliga form, när de ska få ta ställning till, ja, hur vill du förvalta det här demokratiuppdraget? Ja, så det här är också ett exempel då på hur man kan problematisera en mera, ska man säga, grundläggande och minimal syn på vad demokratiuppdraget går ut på. Hur man kan problematisera det, och det gör vi i den här andra artikeln då, genom det här enkätmaterialet. Så. Ja. Det gick att hänga med här också kanske. Med de här exemplen, både från lärarstudenterna men också från den här stora enkätstudien, så hoppas jag också att ni kan liksom ana, eller direkt känna igen kanske, att så här skulle en lärarstudent kunna resonera, så här skulle jag kunna resonera, så här skulle en kollega till mig resonera om jag är ute och vikarierar, om jag vikarierar. Och som ni ser så vi börjar ju det här föredraget med att ta upp att demokrati var inte självklart. Och på ett sätt kan man säga att den här föreläsningen går ut på att, ja, demokrati är viktigt. Det menar jag oavsett vad som står i läroplanen att det är. Jag menar det som forskare, som människa. Men demokrati är någonting som man behöver, där man behöver tänka igenom och bearbeta och reflektera. Hur ska jag jobba med demokrati i skolan? Det är en av poängerna då. Och att det är inte enkelt med demokrati, men det är också det här som är livet. Och det är också det här som är stimulerande. Det är svårt och stimulerande och spännande. Det kan vara så här också att i vissa skolklasser så är det enklare. Och i andra skolklasser så är det svårare. Men jag kan inte på ett enkelt sätt säga att är man ute i förorten så är det svårt. Medan är man inte i förorten så är det enkelt. För så är det ju inte heller. Det tror jag många av er kan hålla med om att en så enkel
indelning kan man inte göra, men det skulle kunna vara, det beror ju väldigt mycket också på vilka eleverna är, vad de har för behov, vad de har för bakgrund. Och det här med diskrimineringsgrunderna handlar ju också om demokrati. Alltså hur ska vi ta hänsyn, hur ska vi anpassa? Därför att man finns ju alltid, eleverna finns ju alltid i en större grupp. Och det här är också länkat till hur man ser på minoriteter med olika behov. Och det här handlar inte alls bara om etnicitet. Kanske lät som att det här handlar mest om etnicitet. Men det handlar ju också om allting som diskrimineringsgrunderna tar upp. Hur mycket utrymme, hur mycket mångfald ska vi ha i samhället? Och hur mycket gemensamhet ska vi ha? Det är så här grundläggande. Alltså, vi behöver gå åt samma håll, vi behöver ha någonting att enas kring, men samtidigt så måste samhället och skolklassen ta hänsyn till exempel diskrimineringsgrunderna eller att vi är olika. Så att det finns alltid en spänning. Alltså om vi bara ska ta hänsyn till det individuella, då kan vi inte ha grundläggande värden som man behöver ställa upp på. Då kan vi inte heller undervisa om rättssystemet och såna här saker. Då är allting bara mångfald och då blir det ju bara kaos. Men sen när vi ska tillämpa det här behöver vi också se att dels att man är olika, men man kan också tolka, som en av de här lärarstudenterna var inne på. Vad betyder till exempel jämlikhet? Vad betyder jämlikhet i vår klass eller i vår grupp? Ja. Det här är en sån här föreläsning som, när jag läste på universitetet så då sa läraren så här att om jag har gjort er förvirrade nu, då har jag lyckats. Det är ju ett sätt att förstå pedagogik på också. Men om det är en förvirring som grundas i att man kan mer och förstår mer, då är det en bra förvirring. Om det är förvirring som betyder att man förstod inte ett ord av vad läraren sa, då är det inte någon bra förvirring. Och den här läraren menar ju naturligtvis att jag har gjort det förvirrad och hoppas jag verkligen att ni förstår mina poänger. Vill ni komma in och ha kommentarer och synpunkter och diskutera? Frågor och ståndpunkter. De här enkäterna, var de anonyma? Som lärarna på årskurs 8 fick? Ja, jag tänker att sånt där kan ju påverka svaren. De var anonyma, det var de. Och ingen skulle fått veta om det var någon som hade haft, tyckte att det var okej att säga saker om minoriteter. Ingen skulle få veta om vilken lärare som tyckte det. Ja, nej, jag blev nyfiken i och med att det just kan vara känsligt. Så. Ja, precis. Ja. Är det någon som känner så här att det som jag har tagit upp, att ni tycker att nej, men jag håller inte med Johan, jag tycker att han driver en linje, han driver en ståndpunkt som är lite väl radikal eller går lite väl långt eller som skulle vilja ställa en fråga, hur menar du egentligen? Men om så inte är fallet så hoppas jag att ni genom att lyssna fick lite tankar. Ja, är det rent av så att vi har sett i specialpedagogikkursen? Visst är det så? Ja. Ja, självklart är det så. För den här kursen kommer ju efter. Ibland så hinner jag inte tänka efter, men just det här är samma grupp, det är samma människor. Så då fick ni möta mig i specialpedagogik. Men det här är något som jag har hållit på med ganska länge och tycker att det är väldigt intressant och viktigt. Så, men då så,
Och i så fall får jag tacka så hemskt mycket för att ni var med idag. Hoppas att vi ses fler gånger. Tack så mycket.